folk. Mm. Fast det börjar, alltså, beskriver det ju mera lust än demoner egentligen. Ja, därför att jag insåg tidigt spelreglerna. Konstnärliga spelreglerna. Men det stämmer, men alltså, samtidigt vi får ju, alltså, är det någonting som han tror jag skulle ha avskytt? Det var att man satt och så att säga predikade en bild av honom som var osann. Mm. Jag menar, det är klart att han var ju en väldigt komplicerad människa som också hade väldigt många dåliga sidor som kunde i vissa situationer behandla folk väldigt illa. Till exempel. Ja, det fanns ju... Och det talade han ju själv om, att det var ju en av hans verkliga demoner som säkert stod på den här listan du pratade om. Jo, men du kan ju så att säga ta det som är nyttigt för dig från en konstnär. Ja, det är samspelet. Det är klart, men det är ju... Det andra behöver man inte i vissa stunder alls. Man tar ut det göttaste. Ja, det är ju lite spännande, det är ju lite fascinerande att historiens... nyck här, att två så väldigt komplicerade människor som Lars Forssell och Bergman dör med ett par dagars mellanrum. Mm. Och bägge så så här med samma komplicitet i sig. Va? Att vara stora skapande människor samtidigt har väldigt besvärliga personligheter. Mm. De samarbetade ju också. Ja. Bergman regisserade ju. Det gick ju bra. Alltså, har jag gjort någonting bra så är det ju Per Gynt. Ibsen, där Lars Forssell bearbetade, översatte och Bergman regisserade. Och det, om man ser, talar med någon gång, så jag menar, han var bra i Per Gynt och det var Lars Forssell och det var Bergman. Vi talar om, som du säger, att han vill ha en sann bild naturligtvis, men också en respekt naturligtvis för en oerhört stor konstnär som ju alla har ett förhållningssätt till på något sätt. Så här reagerade människor runt om i Sverige idag på budet om Ingmar Bergmans bortgång. Kommer alldeles strax. Nej. Är det allvar eller något skämt? Nej, det är alldeles allvarligt. Han har gått bort. Oj. Ja, det var ju en tråkig historia. Mycket tråkigt måste jag säga. Vad har du för så här Bergman-minne? Ja, det är ju hans filmer mest. Och överhuvudtaget så har det varit en stor epok i filmvärlden. Ja, det var tragiskt. När man hörde det så förstod man att han är ju väldigt gammal. Va? Han har funnits med så länge jag kan minnas. Va? Så att, ja. Har du något Bergman-filmminne? Ja, den första jag såg som jag kan komma ihåg det var Sjunde inseglet. Faktiskt riktigt bra film. Jag visste inte om det var nyhet för mig. Ja, det var synd. Har du någon relation till Bergman? Ja, det är Fanny Alexander. Så. Du då, vad tänker du på? Ja, det är Fanny Alexander som man har sett. Har du någon relation till Ingmar Bergman? Inte mer än att jag har sett filmerna och läst hans biografier. Inga annat. Har du någon favoritfilm av Bergman? Kanske... Ja, jag måste tänka efter. Smultron och Stellis kanske. Har du någon favoritfilm av Bergman? Fanny och Alexander tyckte jag var fin. Ja. Han är känd i hela världen och populär och verkligen har... gjort filmer som har uppskattats även om de kanske varit lite tunga många gånger, men ja, det är en tragisk historia för Sverige. Vad tror du det som gör att Bergmans filmer har blivit uppskattade då? Ja, det är väl hans innehåll. Det är väl många människor som förknippar sig kanske med lite tyngre filmer, alltså inte bara glamour och allting. Så jag tror att särskilt äldre människor tror jag också har. Ja, svenska folkets reaktioner på Ingmar Bergmans bortgång. Jag ska säga välkommen också till Agneta Ekmaner som just kom och satt sig. Hälsades välkommen där i soffan. Skådespelerska som har jobbat en hel del med Ingmar Bergman också senast i Larmar och gör sig till för ganska få år sedan faktiskt. Ja. Vad var din reaktion idag? Ja, det är så självklart egentligen, för det var ju en stor sorg. En chock faktiskt när någonting man har väntat en tid plötsligt äger rum. Vi träffade honom ju både Börje och jag när vi repeterade mot slutet av hans liv när han satte upp Misantropen när Ingrid dog. Och där började ju någonting gå sönder faktiskt. Och Ingmar var ju otröstlig. Jag kommer ihåg en gång när vi repeterade så sa han klockan tre, nu ska vi sluta, men måste ni gå hem?
Och så sa han, vi gör en genomgång. Och det förstod vi plötsligt att det handlade inte om teatern utan ett något som säkert var mycket betydelsefullt för Ingmar. Det är att vi var många omkring honom just den tiden. Han hade var gift 5 gånger med just äktenskapet med Ingrid Bergman som ju varade i närmare ett kvarts sekel. Hennes död verkar ha påverkat honom oerhört starkt, Henning Mankell. Ja, och ja. Är det före och efter hennes död egentligen, Ingmar Bergmans liv? Absolut. Alltså, den historia som han själv skrev om sina äktenskap, det var ju att Ingrid var den stora kärleken. Och jag ska väl inte gå in på massa detaljer här, men den hade ju, om man säger så här diplomatiskt, att de hade ju träffats redan på 50-talet. Så får väl folk sen förstå vad jag säger och inte säger med det. Men det är alldeles rätt att de hade ju haft en tanke att hon skulle överleva honom. Allt skulle organiseras på det sättet. Och plötsligt så får hon den här svåra cancern då, som gör att hon dör för honom. Och det är naturligtvis så att det var, jag tror jag håller med Agneta här, att det var kanske det första trappsteget på nedgången. Mm. Men påverkar det också hans konstnärskap, tycker ni? Att när vi talar om ett före och ett efter Ingrid Bergmans död? Inte omedelbart, tror jag, utan det var väl mer att han fick ytterligare en dimension i sitt eget liv att använda sig av när han satt och skrev, tror jag. Han hade ju, förstår du, väldigt egendomliga relationer till alla, om man får lov att säga, fruar. Alltså, Ellen Bergman då, som var fru nummer 2 och som är då mor till min fru, Eva Bergman. De pratade ju i telefon med varandra en gång i veckan och skrek åt varandra och ibland och var ljuvliga ibland. Men det fanns ju en relation. Och han sa någon gång så här att mina söndagsmorgnar, förstår du, då pratade jag med mina fruar i telefon. Och han gjorde det verkligen? Ja, han gjorde det. Han satt där och pratade och de pratade med honom. Och det fanns en... Den gamla kärleken rostade inte, alltså det fanns någonting där. Mm. Men så var det något speciellt, om man avslutar med Ingrid. Och där tror jag nog att det började så att timglaset vände, om man säger så. Att det började rinna ut för sist. Talade du med honom om alla hans fruar, alla de 5, Marie? Jättemycket. Han var oerhört stolt över dem allihopa. Men som du säger, jag tror inte Sarah Band hade kommit till i varje fall om inte Ingrid hade gått bort. Nej, den är väl den som mest konkret behandlar hennes död. Mm. Och du har ju till och med en replik där om hur han tänkte sig att han skulle möta henne. I kyrkan beskriver jag då hur jag möter med min fru, alltså Ingrid von Rosendahl, som är död. Hon kommer i sin blåa klänning med vita inslag mot mig. Och det är så enkelt i mötet. Så säger han, att skriver Ingmar då, att då förstår jag att jag själv är död. Det är en sagolik text. Mm. Mm. Och så säger du också att det kunde vara så enkelt. Ja, just det. Det skulle vara så enkelt. Tydligt enkelt, ja precis. Vi ska återkomma till samma Sarah Band alldeles strax när vi får träffa regissören Torbjörn Envall också. Men när vi talar om Ingmar Bergman och hans kvinnor, för det är ju nästan ett begrepp faktiskt, så fanns det en liten del också i dina filmer som handlade om just det här som är så komplicerat för de flesta människor, men tydligen inte för Ingmar Bergman, att ha flera relationer. Nej, alltså Kabilaret bor ju fortfarande i ett av hans hus där på Fårö på somrarna, antar jag. Hon är väl där nu. Så att... Men du ställde en fråga till honom som vi ska titta på här nu. När han nästan blev svarslös själv, tror jag. Ja, en kort stund. Det är så fantastiskt att se flickorna här. Mm. De är så unga. Det är Bibi Andersson och Liv Ullmann. Och vad händer mellan dessa två damer? Det är förborgat. Mycket hemligt, förstår du. Det är mycket spännande. De är ju ganska lika varandra. Använder du det i filmen också? Ja, det stämmer.
uppslaget till det hela kom faktiskt till mig genom det att jag såg ett fotografi av flickorna där de satt bredvid varandra och solade sig. Och då tänkte jag det, att det här var ju väldigt intressant. Persona tycker jag är bra. Mm. Den är jag väldigt glad över att jag har fått göra. Sen kan man inte låta bli undra när man ser er tre sitta på den där bilden. Om man vet att du några år tidigare hade levt med Bibi Andersson som sitter till vänster. Mm. Och så går du ut från den här filminspelningen och då lever du med Liv som sitter till höger. Ja. Vad betyder sånt? Hur går det till och vad betyder det för filminspelningen? Det är... Nej, men... Har du svara på den frågan om du kan? Ja, jag kan ju inte säga att jag fortfarande var ung och oerfaren när jag gjorde den där, när jag gjorde den där filmen. Jag hade varit gift flera gånger och jag hade många barn och 47 var det där, 47 år. Var jag? Mm. Ja, men jag brukar säga det att jag gick ur puberteten när jag var 58 år. Så att jag var väl i någon sorts... Sen är det en sak som man lär sig så småningom, men som jag tyvärr lärde mig väldigt långsamt. Och det är det att teater och film är ovedersägligt två verksamheter med stora erotiska laddningar. Och regissören försöker då att vara 100-procentig, alltså mänskligt och konstnärligt och på alla sätt 100-procentig. Och skådespelarna och skådespelerskorna försöker också att vara 100-procentiga. Och då uppstår alltså lätt oerhört angenäma spänningar. Han blev faktiskt tyst en stund, Maria. Jag tror aldrig jag hört Ingmar Bergman vara tyst så länge. Men de här spänningarna, Agneta Ekman, som han talade om här, som uppstod i ett samarbete med en skådespelerska. Hur skulle du beskriva det här när man jobbar med Ingmar Bergman? Jag måste ju få säga att när jag träffade Ingmar Bergman så var jag redan en äldre skådespelerska. Jag menar, jag hade precis fyllt 50. Och om vi åtminstone hade ensam fått träffa honom. Det råkade vara fem andra kvinnor med pjäsen. Som man märker sina dusad utav Mishima. Och det var ju däremot en mycket förtätad stämning kan man säga. För han hade nog en mycket stark upplevelse av var och ens... atmosfär, skulle jag säga. Lukt, närvaro, sätt att röra sig. Jag tror verkligen han hade valt oss därför att vi tillsammans utgjorde ett helt, vad ska jag säga, en hel målning av olika färger, olika temperament, olika typer av rörelse. Och han... utan att vi själva förstod det, så tror jag att det var det han baserade det här på. Det där talade han ju mycket om när han gjorde sin allra sista stora tv-drama-uppsättning. Saraband, välkommen också Torbjörn Ernvall nu som var regissör då. Just att han hade valt ut sina, han hade skrivit rollerna specifikt för var och en, till exempel för dig Börje. Att det var verkligen en roll som var gjord för dig. Ja. Kände man det väldigt tydligt också? Ja, det gjorde jag. Mm. Visst.
Vi kan titta på en liten bit här när du spelar mot Julia Juvenius i Saraband. Ja. De här rollerna är ju skrivna för er. Ja, men... Därför att jag tänkte ju... Hur det... kunde du känna mig? Ja. Jag hade sett dig i någonting som heter Skalvet eller Kladdet. Eller... Kladdet. Och nu är det slut. Nu är det slut. Nu är det... Du måste få ett slut. Och nu är det slut. Ska vi... Fan, om vi ska göra så här. Nej, det är bra så här. Det är bra så här. Rakt bakåt bara. Och så säger du... Då vill jag att du gör en fin avslutning. Hur menar du? Vill du inte spela femte sarabanden? Nu? Genast? Ja, tack. Som du kan, som säger han. Mm, det är bra. Vill du inte spela femte sarabanden? Som du kan. Som du kan. Nu? Genast? Ja, tack. Mm. Så. Då tar vi det här. Så, nu ska vi se. Det blir så och så blir det... Vänta, nu ska vi se. Ja, Börje, vad väcker det för tankar när du ser det här? Ja, koncentration, vällust, spetsade sekund, spetsade minuter. Man är så nära livet på något sätt. Mm. Jag var med en enda gång att vara så nära livet. Det var på Brooklyn Academy of Music Art. Vi spelade Peer Gynt. Och jag spelade Peer Gynt som ung, medelålders och gammal. Och så upptäckte jag plötsligt på Anna Radbänke, både Erlen och hela det här gänget av Bergman-beundrare i New York. Då. Och på en sekund så svindlade det till och tänkte, här står jag och spelar Ibsen och Bergman och Peer Gynt och där sitter de. Och det svindlade till och då... Jag var så nära det absoluta nuet som jag föreställer ett dödsögonblicket kan vara. Det kan vara konsten, födelsen, teatern och konsten. Yeah. Mm. Ja. Och det var Bergman som, och Ibsen och Lars Forssell som arbetade. Som bidrog. Det är märkligt. Mm. Det slår hans... orgasmen, alltså, det gör det. Saraband blev ju hans sista stora dramaproduktion. Alltså det sa han ju för sig om så många föreställningar och så många filmer att nu är det den sista. Men Torbjörn Ernvall, det blev verkligen den sista. Hur var den inspelningen? Dessvärre blev det den sista. Det fanns faktiskt tankar på någonting annat, men det fejdade ut. Vad var det för tankar? Ja, det vill jag inte säga någonting om här. Ja, alltså det som också, den här lilla scenen som vi tittar på. Jag vet inte om man tänker på det, hur Ingmar hyperventilerar hela tiden. Han hade alltså den koncentrationen, om man stod bredvid honom vid de här ögonblicken, vilket jag då hade förmånen att få göra, så var ju det en sån total koncentration som drog med hela teamet runt om. Det är så tätt så att man kan inte på något sätt beskriva det på någonting annat än någon sorts utlösning, så att säga. Mm. Men du beskriver det som en förmån att få stå där. Samtidigt, alltså jag tänker mig att det måste vara en skräckblandad förmån. Nej, att... inte. Alltså jag kan säga det att det tog väldigt många år innan jag tyckte att jag skulle vilja jobba med Ingmar Bergman. Jag vill jobba med Alf Sjöberg. Och Lars Löfgren på den tiden, då talade vi om början av 70-talet. Eller, ja, precis början av 70-talet. Men är det samma sak som att du inte ville jobba med Ingmar Bergman? Jag ville inte det då. Varför det? Ja, ung, upplåst. Vad kan jag tillföra? Ungefär så tyckte väl jag då. Och när jag sen kom i den situationen, jag ska inte dra det där för att det tar resten av en halvtimme. För det är en fullständigt underbar, fantastisk historia. Där... Kan du inte sammanfatta den lite kort då? Ingmar Bergman ringer upp min fru efter personkrets och frågar, vem fan är den där Torbjörn Ernvall? Och då säger Pia, min fru som jobbar på drama, ja men du träffar ju honom för en vecka sedan tillsammans med Jörn Donner. Jag ser, det är din man. Jaha, jag måste få träffa honom omedelbart. Och så frågar han, och vi träffades efter några dagar, och så frågade han,
hur jag hade lyckats hålla ihop det här personkrets som är så stort. Va? Och då sa han, du tar hand om bildmakarna. Jag ger dig bildmakarna en föreställning som gick på Dramaten av P.O. Enquist som skulle överföras till tv. Jag ger dig 3 timmar, 3 dagar framåt att ställa alla rätta frågor till mig. Och så kom jag dit nästa dag. Och vissa saker var jag väldigt förtjust i Dramatenuppsättningen, scenföreställningen. Men vissa saker var jag mindre förtjust i. Och då vänder sig Ingmar till min fru och säger, hör du hur han lindar in saker och ting? Nej, det var ju sånt som behövde ändras. Och jag var inte ett dugg rädd. Och det slutar med att jag säger till Ingmar, vilket också beskriver väldigt mycket hans humor och sarkasm. Ja, när vi var färdiga så säger jag, ja, nu ska jag gå hem och plugga så jag kommer ifatt er. Det vill säga skådespelarna. Och han skrattar och slår sig på knäna. Du kommer aldrig fatta oss för vi går vidare. Och det var ju sant. Ja. Jag ska säga välkommen också Staffan Waldner Holm, nuvarande Dramatenchef. Alltså den här rädslan som Torbjörn talar om. Kan du känna igen dig på Dramaten? Att den finns kvar fortfarande? För vem? Ja, det Torbjörn pratar här om. Jag pratar ju inte om rädsla. Tvärtom vill jag verkligen säga. Ja, nej. Det tror jag inte finns. Alltså, jo, det kan ju finnas kvar liksom någonting. För man ska ju komma ihåg att en så pass intensiv människa sätter ju också spår. Alltså, det är ju inte frid och fröjd hela tiden. Och ska det inte heller vara. Så att det kanske finns, men jag har inte märkt det. Mm. Men hur var en vanlig repetitionsdag under Saraband, om det nu fanns någon vanlig dag överhuvudtaget? Kan du beskriva den, Börje? Ja, punktlighet. Lekfullt, på blodigt allvar. Kravbildning, stränga ramar som skulle förflyttas. Liten ensemble. Jag har ju aldrig känt... Skräck, rädsla finns inte i mitt huvud. Därför det är bara lust och glädje. Skräcken finns utanför teatern. Och plågan finns på gatan. Inte inom teaterhuset. Därför där fanns det en sån människa som Ingmar Bergman som tog hand om de här vilsna själarna. Och jag är en av dem. Så att jag hör att jag var skräckslagen och jag var rädd. Och det förstår jag ingenting av. För mig är det största teatern, den största överlevnadssjukhus som finns. Mm. Men då var det faktiskt en nästan 85-årig regissör som jobbade här nere, Ingmar Bergman, i huset. Ja, det är ju den största ögonblicken i mitt liv, kan jag lugnt säga. På vilket sätt var de det? Vad gör det så speciellt? Att det finns... Tilliten. Ja, men om man säger så här, att det finns en regissör plötsligt i studion. Jag har jobbat med you name it. Att det plötsligt finns en regissör i studion som ser, exempelvis hos mig, det finns lite mer att ta ut. Du har saker som du inte har visat, som inte du vet att du har. Visste du själv det? Nej, det visste jag inte. Alltså att få jobba på sitt absolut ytterst att veta att fasen, är jag så bra? Och det är hans förtjänst. Han ser saker. Det var väldigt kul. Alltså det fanns ju en väldigt viktig sak. När vi första gången skulle jobba ihop så sa jag, bara jag får... Jag är totalt lojal emot regissörer. Men jag måste få säga om jag inte tycker att någonting är bra. Och det var helt okej. Okay. Och det gick att göra det utan att liksom drabbas av bandbulla eller någonting sånt. Och då alltså de gånger vi bråkade, då trodde han att jag inte var riktigt lojal. Och det fick jag förklara för honom. Och det var väldigt intressanta diskussioner, för vid något tillfälle i en klippningssituation i en tidigare produktionen då i Bildmakarna. Så skulle en grej ändras och den skulle ändras av ett visst skäl, men inte som Ingmar ville egentligen inte ha det, och jag höll emot, för jag tyckte att det slutade att de grälade i telefon därför att han trodde att jag var lat och att jag inte ville göra det, därför det var en väldigt komplicerad historia att ändra på. Och det slutade med att jag skriker till honom i telefon, ja men jag tycker din grej är bäst. Jag är lojal. Och så var det tyst och så sa han,
Ja, så är det det? Ja. Nej, men gör det där i alla fall då, säger han så. Att, Men det här att han plockade fram sidor hos dig själv som du inte ens själv visste att, att de fanns där. Agneta Ekman, kan du känna igen där också? För det är så många som vittnar om det. Att man, det kom fram nya sidor men också att man påverkades av det han ville säga, det han jobbade med, det som var temat i det han filmade eller gjorde på scen just då. Jo, det är så. Kanske, jag har ju så lite erfarenhet av hur han var som filmare. Jag har bara varit med i den här tv-uppsättningen Larmar gör sig till. Vilket var i och för sig mycket roligt. Eftersom han för en gångs skull uppfattade döden som någonting som ändå kunde vara bizarrt så att säga. Inte bara ödsligt och sorgligt. Eftersom jag spelade döden i gestalt av en clown. Och där kunde han, ja, så att säga, skrattgråta inför denna egendomliga gestalt som han själv hade skapat rakt ut ur sin egen hjärna, som var klädd, vitsminkad med någon underlig, mycket typisk sån här clowndräkt och så en stor lucka som mycket hastigt kunde knäppas upp och ut kom hela rumpan. Detta var för honom en tragikomisk död. Och jag kan ju inte säga annat än att när han berättade om detta, då gick jag hem och tänkte, vad ser han hos mig som inte jag har sett, tänkte jag. Denna egendomliga gestalt av känslolöshet och samtidigt humor. Mm. Och det var någonting som jag kunde uppleva att han lärde mig. Och ändå var min upplevelse av det mycket starkare när vi gjorde den här Marquesin Antusad. Där han hade ett annat sätt som var väldigt förvånande, nämligen att när han var som mest koncentrerad på vad vi gjorde så såg jag att han såg ut som han satt och sov. Han såg ut så här helt enkelt. Och då så sa jag, eftersom det var då min tur, jag hade en monolog där, och då så sa jag till Ingmar, ja, är det någonting här du... Ja, fortsätt han, bara fortsätt. Och så sa jag till honom, ja men du sov väl ingenting, du sov. Då blev han otroligt sårad. Och sa, när jag sluter ögonen, hör jag om det är bra. Lita på det. Och det tyckte jag, det gav mig en väldigt, väldigt insikt om att hur man bedömer saker och ting och vad man upplever, det är verkligen en... Det innebär inte att man ser kanske, men man inser. Och det var Ingmars stora musikalitet tycker jag, för mig som skådespelare. Mm. Alltså det ställdes de fråga här tidigare i något inslag idag när man sa att han var mycket mer välkänd för sina filmer än för sin dramatik. Vad tror du det beror på, Staffan Valdemar Holm? Ja, dramatiken är väl... Det är bara för att det blandas ju ihop. Jag menar att Ingmars bas under hela sitt livsverk var teatern. Alltså för att om man tittar på filmerna också så är det filmer naturligtvis, men det är också i hög grad filmade pjäser som han har skrivit. Och det är dessutom fulla av teatermetaforik. Nästan allihop, det handlar om illusion, fantasin, skapande makt. Det handlar om skådespelaren som metafor för människans, skådespelarens utsatthet. Som en metafor för människans utsatthet och så vidare. Så jag tror ändå att det var så här att teatern var basen. Och det var också egentligen så att men det är ju samma skådespelare som han arbetat med under teatersäsongen som han sen stack ut på sommaren med och gjorde Sjunde inseglet på 5 veckor. Mm. Mm. Så att det fanns... Och allting började faktiskt bli teatern en gång i tiden. Ja, och att se på de tidiga filmerna fram till Fanny Alexander som liksom har både dockteatern och en riktig teater som så att säga utgångspunkt för de illusioner som han sen skapar på film. Det där finns, dessutom finns det ju hans dialoger egentligen hela tiden ett konstnärligt teatralt lyft också i filmerna. Mm. Det är ingen skillnad, liksom, utan det är formulerat från jag tolererar att man kucklar med min hustru men rör man min älskarinna, då blir jag en tiger. Mm. Så uttrycker vi oss inte liksom, så att, dagligen, så att jag tror det finns... Det finns någonting i liksom att teatern så hög grad har influerat hans filmarbete. Mm.
Märkte man det när man jobbade med honom? Jag frågade dig i början, för du har ju jobbat med honom både på teatern och mycket, ja, på visst, film. Ja, men det är helt rätt. Alltså, det är inflätat i varandra så här. Mm. Och Agneta talar om just Larmar gör sig till. Det var ju där högsta grad. Med.